Ebba Hedqvist där i bild. Ebba som har kommit tillbaka mitt under turneringen efter skada. Och vad ger du Sverige för chanser i den här matchen då, Maria? Är det 60-40, är det 70-30? Hur tänker du när det handlar om USAs favoritskap? Ja, men jag tror egentligen så är det så att det är 60-40. Men frågan är om spelarna förstår det på riktigt, att de har så pass stor chans. Jag hoppas det, för då kan det här bli en riktigt, riktigt jämn match. Mira Hallin som testar målvakten då i USA. Lite smånervös naturligtvis också inledningsvis. De här äldsta spelarna i turneringen är födda 2005. Det finns en rad 06-er, 07-er och också 08-or i turneringen. Till det svenska laget. Kommer inledningsvis och går runt på samtliga spelare. Kanske kommer de matcha allt eftersom. Domarna i den här matchen heter Anselm från Tyskland. Vi har vidare från Storbritannien Minen, linjedomare Kraut och Witkowska från USA och Polen. Hur tänker du spelmässigt här då? Vad är viktigt när det handlar om detaljer för Sverige? Jag tror att det här med korta byten, du var inne på det tidigare, så det är superviktigt, framförallt i andra perioder. Men att börja med det, korta, snabba byten, komma in i det här tempot, inte bli långa. Få de här långa anfallen för att du byter en och en, men ligga nära de här amerikanska spelarna. För får de upp farten, då är de svåra att stoppa naturligtvis, men ligg tajt. Markström är med centralt, har ett bra skott. Det är ett skott som verkligen utmanar mot Bergman som ser lite små osäker ut här inledningsvis. Det här är ju en match som USA på pappret då ska vinna. De har varit i final i varenda gång, så att tufft läge för dem mentalt. Naturligtvis, de ska vinna. Sverige har allt att vinna skulle jag säga i den här matchen. Kan bli ett kontringsläge. Yta finns på andra kanten. Dunn. Två alltså nyckelspelarna i det amerikanska laget. Scannell 24-21 Dunn. Och på Dunn. Jag tror också det är jätteviktigt för Sverige som de har gjort nu att stå kvar, jobba jättemycket i mittzon, att inte låta USA komma och vända, för de vänder spelet snabbt, men att få upp och ligga tajt på så att det är svårt för dem att komma igenom mittzon. Typ här, bra! Mira Ljungåker som tar sig förbi, kanske får ett fritt läge, och det där är en utvisning och det är farligt på returen. Sverige skapar ett par möjligheter på omgående här, och det är en häftig inledning här i den här JVM-semifinalen. Det är precis det här, Chris. Nu fick vi inte se det som hände innan det här. Men det innebär att de svenska spelarna vågar stå upp och backarna vågar stå upp för att de ligger ganska tajt i mitten hela laget. Ljungåker är helt rätt spelare att få det här läget såklart. Där får hon en hakning högt upp. Det är en utvisning. Förbundskaptenen i USA heter Katie LaChapelle. Hon är också huvudtränare i college. The College of the Holy Cross i NCAA. När det är nummer ett överlägger då för Sverige, punkter här. Ja, här måste vi vara lite snabbare, eller svenska tjejerna här måste röra pucken, kanske framförallt också röra fötterna, för att amerikanska laget inte ska kunna stå i den här boxen, utan förflytta pucken fort, gå in och visa att du ska skjuta, gör inte det, passa åt sidan, här till exempel, bra, lite dålig passning, men åt det hållet. Hedqvist som är så bra i pucktransporten med den där öppnande passningen. Vilken är lite i luftrummet där för Ljungåker. Hallin. Hedqvist vill ju Sverige. Vi har gärna skott här på Jena Raunio, nummer 8 där borta. I vänsterbacksposition. Ljungåker. Det är skymning där ordentligt sådan ifrån Lejonhjälm. Där såg hon inte mycket målvakten Bergman.
Jung åker med ett skott. Och det är ett hyfsat pressat USA här inledningsvis. Raunio, Sverige ja. Åker och byter med ett par spelare. Kolla pucken lågt här Raunio, se vad som händer. Nej. Men jag tror det är helt rätt. Någonstans så fick de inte igång passningarna till Raunio som har ett väldigt bra skott på vänsterkanten. Annars då är det Jung åker för du har Lejonhjälp framför målet. En stor tjej som täcker mycket. Lindeberg, nu går spelaren där till Markström. Här har vi skottläge då för Sverige. Hilda Svensson, och det är farligt på returen. Där fanns Moa Gustafsson. Studsande på kan bli olyckligt här för Sveriges del. Ja, vinner upp den först ändå Markström. Dunn. Och väldigt bra gjort av en Weldon. Samtidigt som Sverige nu har ett USA som har 5 utespelare. 5 mot 5 alltså, djupledsplocken där mot Bergeby Hallbäck. De brukar vara först på de där puckarna samtidigt som Sverige återigen byter. Det är ett mycket koncentrerat svenskt lag som ni kan se här. Linnea Nattedal som tar sig förbi amerikanskan. Finale. Jag tar lite illa den här pucken och vi ser Sverige vinner många andra puckar i ren. Det är enkelt för Bergman, men som sagt var det applåder ifrån läktarplats. Cirka 2,500 åskådare här. Ja, det är helt otroligt vilken bra början Sverige har fått med den här hjälpen på läktarna. Naturligtvis tror de är extremt inspirerade på isen, men de gör saker rätt här tycker jag. De byter rätt tid. Och för en sån sak, det kan låta som en ganska liten sak, men det är att du är in i matchen, du följer gameplan. Jag tycker det ser lovande ut hittills. Jag hade förväntat mig att USA skulle vara mer puck och vara mer aggressivt. Lalonde. Sonner. Så lite missförstånd där mellan Sonner och Hedqvist. Aggressivt där också ut med sargen utav Mira Jungåker. Inväntar lagkamrater går istället själv och tar sig förbi amerikanskan. Det är Kim som hon har i ryggen. Svensson gräver fram pucken och det är rätt att gå närmaste vägen där Mira Markström. Scandal, det här är en position som hon är bra i när det handlar om det här en mot en situationerna. Dwyer och tillbaka pucken. Och det är farligt där, det finns en amerikanska som är fristående. Och Sverige har problem i den där situationen undan med pucken. Ja, vi såg det här förra matchen också, som fick ganska enkla mål i början. Det var något i studsade, eller svårt för målvakten naturligtvis. Men en studsande puck som kommer in i ett bra flow. Och Sverige började sprätta iväg puckar. Jag hoppas inte de gör det här utan vågar spela sitt lugna spel i egen zon. Lindell som gör ett föredömligt försvarsarbete där, lagkaptenen Stella Lindell. Hitta finns på högerbacksposition, det kommer ett skott istället. Raunio slog med klubban i isen, ville så gärna ha pucken. Ja, det hade varit bra att lägga upp den på Raunio där som hade kunnat avancera in på ett skott. För är det något hon har så är det där skottet. Raunio som kan spela den där pucken i djupled gör så också. Där är Sara Lindqvist, första i Storuman. Hellman. Så amerikansk kontring då. Och pucken tyvärr för deras del för långt ifrån sig. St. Martin. En farlig retur därifrån Felicia Frank. Hon blev lite osäker där. Och det är en svensk utvisning. Och det är de här situationerna som vi har pratat om. Ja, lite mer beslutsamt där Sverige. Ja, lite mer beslutsamt. Just i egen zon är det jätteviktigt att inte bara lägga iväg ett problem till någon annan. Det blev en liten... Ja, den där... Normalt sett så tar ju Frank de där, hon lämnar inte de stora returerna så det blev ett tufft läge. Tobias. Ja,
har hittat en pappa Olenius här, Lars, pappa till Maja Olenius. Vad känner du just nu i den här matchenledningen? Det är jättespännande och en superbra start av Sverige-tjejerna. Fantastiskt bra start. Är du överraskad att de har startat så här bra? Nej, absolut inte. Det är ett jättebra lag och de är jättetaggade inför den här matchen. Så att, inte ett dugg förvånad. Har du haft någon kontakt med Maja inför den här matchen? Nej, jag brukar prata med henne efter matcherna. Jag vill inte störa henne före matcherna. Hur tror du det här kommer att sluta nu då? Jag tror att Sverige vinner. Jag hoppas verkligen det. Så som de har börjat. Tack så mycket. Tack. Svensk utvisning då på Olivia Sörner, Djurgårdens-spelaren som började sin karriär i Hässelby-Källevästa. Kommer tillbaka efter skada. USA brukar vara bra i det här momentet i powerplay. Har 42-86 i bäst på det turneringen. Och Sverige är ganska svagt i numerärt underläge. 6 insläppta mål hittills i turneringen, 66%. Och det här, det är ett nyckelmoment. Alltså spelet i numerärt underläge för Sverige. Ja, utan tvekan. Jag hoppas att de har snackat lite om det här. Eller rätt sagt, jag vet att de har pratat om det. Att inte låta USA komma in i mitten. Som där. Just passningen in i mitten. Men även spelare som går in och går 90 grader in i mellan backen och forward. Där är en yta där. Den vill de stänga. Sverige håller undan klubban där på amerikanskan som hade öppet mål för en stund. Där fanns Dan. Ja, de har stora starka Dan framför mål där. Så att, tar den i ribban. Eller är hon på den där pucken? Ja, det är ett skott som definitivt utmanar. Ja, men de vill komma in. Kanske inte klockrena skottlägen, men eftersom de har Dan på mål. Likt Lejonhjälm framför Bergman på andra änden när det är svensk party. De skymmer mycket, de är stora. De tar returerna, så att lite i det stycket vill USA faktiskt också spela i sitt party. USA vinner tekningen igen. Dan i plocken där för Felicia Frank. USA är väldigt duktiga i powerplay att vara just framför mål. Det skjuts sällan skott om du inte har en skymmare framför mål. Den här letar hon fram i mål, det gillar jag med Frank. En tur i banja. Tredje raka vinsten här. Den här om tekningar i nummer ett överläge för USA. Jordan, sen skottet där, Marén. Jättebra boxplay där, framförallt Bergby och Halvik som ligger helt rätt, som trycker ner dem mot kanten. När de väl kommer upp, då är de i skottlinjen. Paul får inte komma in så där enkelt. Jag skulle vilja att backarna, de svenska backarna, kommer upp och möter spelet så att de orkar hålla samma tempo. Nu blir det ett hjärtnapprat om det är mycket i hockey. Astrid Lindeberg som är en väldigt skicklig allroundback. Jag skulle vilja att hon kommer upp och möter den här spelaren som kommer i full fart. Så Sverige kan vinna en tekning då. Healy. King. Och den här pucken in i det svenska båset, men det blir i alla fall en avblåsning. 32 sekunder kvar av utvisningen på Sörner. Som sagt var, det är mycket folk på plats. Arenan tar cirka 3000 åskådare. Det är inte 17 om inte det är närmare 3000. Ja, faktiskt. Det är fullt även där nere. Vad kul! Och de är värda det här, för det här är bra hockey faktiskt. Riktigt bra. Kommer nästa skottläge. Har de frisikt där också, Frank, och ingen retur. Börjar återigen med tekningarna. Där har Sverige väldigt svårt här inledningsvis. Ja, och de är så viktiga i hockey just med tekningar, framförallt här i egen zon, att verkligen se till att vinna. De vinner klockrent nästan varenda puck som det är nu. Kim. Kommer den här crosspassningen. Och Felicia Frank har öppnat övertygande i matchen. Ja, skönt för Frank också, tänker jag. För just de här lägena att stå lite tom i början, inte få så mycket skott. Nu är hon verkligen inne i det, har fått leta lite puckar, tagit lite plocken. Hon är varm.
Edqvist som ska teka nu. Undrar om inte hon blir utvisad snart, passar sig. Ja, det var när hon fick en varning. Ja, men Hedqvist vinner den. Hon har otroligt bra stats. Vunnit 21 och förlorat 2 hittills, någonting sånt där. Så hon in på tek i egen zon, utan tvekan. Spel 5 mot 5. Frank har den där pucken, det kommer en avblåsning. Och då har Sverige klarat av det här numerära underläget. Och jag tror att det fanns en psykologisk situation här när det finns ett stort orosmoment inför spelet i numerärt underläge. Ja, jätteskönt för Sverige. Jag tycker ändå att jag ser att de har pratat om hur framförallt forward ska spela när det spelas en 3 högt upp för USA. Hur de ska trycka ner dem i hörnan och vara i skottlinje. Det tycker jag faktiskt funkar väldigt, väldigt bra. Jordan. Elenius som spelar fysiskt. Joe Walker. Ja, hon tappar pucken där i närkampen mot Hallin. Understödet kommer därifrån Ebba Hedqvist. Och de två finner ju så ofta varandra. 13-24 i det svenska laget. Ja, men Hallin har också, vi har pratat en del om Hedqvist, pratat mycket om alla ska säga. Men Hallin har gjort en jätteturnering tycker jag. Hon växer och växer. Gör sitt jobb hela tiden. Vi går gärna högt upp. Åker mycket skridsk och skapar de här turnovers där man tar tillbaka pucken från amerikanska ägor. Och så ett stort arbete, inte minst runt kassen ifrån Lejonhjelm som är den tredje parten i den här kedjan. Paul. Ja, skickligt av henne. Vinkeln blir inte den bästa och det blir ganska tacksamt till slut där också för Frank. Som fortsatt har väldigt bra hjälp av backarna när det kommer ett amerikanskt skott. De tar undan forwardspelarna som går på en eventuell retur. Ja, vi har vår reporter Tobias som står där nere med en av förbundskaptenerna. Han står där med Ulf Hall. Ja, Ulf, hur tycker ni att ni har inlett den här matchen? Ja, men bra tycker jag. Tycker vi har den pressen, men vi pratar om att vi ligger och stör dem så högt. Nu är de ju fantastiskt skickliga när de kommer in och sköljer över oss, men jag tycker vi har dem på utsida. Jag vill ställa av ett boxplay eller PK här också. Det stärker ju såklart. Det är en härlig match. Överraskar du USA på något sätt taktiskt? Nej. Det är tredje gången på veckan vi möter dem. Jag tror vi kan vara ganska bra båda lagen. Så att, Vad blir viktigt då i slutet av den här perioden? Nej, men det är ju att fortsätta hålla dem på utsidan och störa dem tidigt. Och sen ta det som ges där inne, alltså när vi får chanserna. Vi började ju med målskott direkt i första sekunderna där, och det ska vi fortsätta med. Så att, ja, jag tycker det är roligt, det ser bra ut. Tycker du. Tack. Hörde alltså Ulf Hall där, 62-åringen som faktiskt gifte sig för många år sedan med sin sussi i Farsta ishall. Ja, han är hockeytokig. Ja, det är hela familjen för övrigt. Mer och mer USA här i den första perioden. Finale. Dunn. Kleppinger. Ingen avlösning. USA spelar fysiskt där, hon är stark, hon är skicklig, nummer 21, Dunn. De spelar en hel del här under de inledande minuterna också. De här spelarna, toppspelarna, de är namnkunniga i USA. Dunn här. Ja, det där kommer att bli en amerikansk utvisning och ådra sig den i offensiv zon. Klubban kommer in där mellan benen och det är powerplay som väntar före Sverige. Jobbigt. Men Sverige kommer ha de här bytena ibland, lite längre byte där amerikanskarna utnyttjar den här lite bredare zonen. De håller sig på utsidan, det handlar ju för deras del om att komma in i mitten, att få till skott eller upp till back, få till skott. Så länge de håller sig på utsidan, då tycker jag Sverige har helt rätt att bara avvakta. Här då Hallin. USA med ett skottäck. Bra möjlighet för Sverige. Joe Walker på egen hand som så många gånger förr redan i den här matchen.
spelare med ett stort självförtroende. Där är Hallin. Lejonhjelm till Edqvist. Hallin. Jönåker. Raunio till Hallin. Ser hela tiden också att Lejonhjelm står framför USAs målvakt Bergman. Kan det bara komma ett skott som går på mål här? Då finns det möjlighet också för retur. Hon dribblar Jönåker. Håller i pucken. Lite fett där också Jönåker. Men de gör det bara om du såg det, när det såg ut som att hon fejkade någonting. Då la sig, eller då hamnade amatörskan helt ur balans. Fortsätt med det. Fejkat skott och fortsätt gå. Claudio. Och Jönåker och byter Hallin med ett superläge. Så här är det först också på andra pucken och det kommer en utvisning, en svensk sådan, när det är 7.36 kvaret av den första perioden. Vilken chans där för Sverige, och bra spelat in centralt. Mycket bra. I och med att de ligger så högt upp med två forwards på deras powerplay, så blir det ett glapp i mitten där Mira Hallin gör ett ypperligt jobb att vara på plats. Bladet i, fick hon tid och rum. Det är värd ett bättre öde, det skottet. Där får vi se Hallin på den i mitten. Ser vi också hur USAs backar hjälper sin målvakt Bergman och gör ett exemplariskt arbete. Hon såg den pucken hela vägen. Spel 4-4 då. Noah Gustafsson. Bergman i bekymmer. Sen Martin. Sverige med två spelare som byter. Man värderar de där bytena. En sämre passning mot St. Martin. Den hade Sverige lite tur. Lindeberg. Ja, missförstånd. Med två spelare. Stina Andersson tar inte pucken. Det är ett superläge då för USA. Och Sverige bjuder på den där möjligheten samtidigt som USA spelar i numerärt överläge. Ja, där kan vi se hur viktigt det är att prata i hockey. Att prata högt och tydligt. Du tar, jag tar. Hjälpa varandra på det sättet. Klart det kan bli fel, men det här är ju saker man lär sig. Väldigt tydligt när de situationerna uppstår. St. Martin. Mycket bra med klubban där också, Maja Olenius. I mittzon återigen, de backar inte in och ger de blå linjen, utan de står kvar. Vissa lägen, nu låter de gå in, det blir så ibland, men jag tycker de gör generellt bra jobb i mittzon. Det gör det svårare för USA att komma in. Mål. Så kommer den här pucken in centralt, där måste Sverige hålla undan pucken, klubban på den. Mm. Den är så stark också, 21-an. Gör det trångt igen, Frank räddar samtidigt som Sverige är fulltaligt spel 5-5. Faktum är att Sverige kan kontra här. Lindeberg. Fint initiativ där också från Eva Hedqvist, och det är bra att Sverige tar initiativ, och framförallt då Hedqvist och Hallin, för att nämna två spelare, och också Hilda Svensson för att ta en tredje. Det är de som är de stora kreatörerna. Maria, vad är det du tänker här? Ska jag hålla upp den sidan eller den sidan? Nej, så jag har ritat klart. Någonting som man pratar om i hockey ganska ofta, det är gap, att inte ha för stort gap. Här är Sverige, Sveriges zon, här i USA, och det är mellan backen och forward i det här fallet. Så forward, amerikansk forward, kommer upp här. Då vill jag att svenska backen kommer upp och möter den ganska högt upp och börjar åka baklänges. Då hänger den med i samma tempo. Problemet som svenskarna hamnar i ibland, tycker jag, det är att de gör en ganska tajt sväng. Istället för att komma upp hit och mötas,
Och då blir gapet för stort. Det gap här mellan spelarna. Och då kan den här bara blåsa förbi. För det går för fort. Backen måste upp, hämta fart och börja backa tillbaka så att det blir en mot en i liknande fart tillbaka. Det hoppas jag att Sverige kan göra lite bättre på, för då stoppar man den amerikanska attackens hastighet, skulle jag säga. Hedqvist, Hallin. Jag tror att de mittenspelarna ska förstå hur mycket tid de har. Jag hoppas de tittar på det. Istället för att röra sig ut och gå på avslut, gå på mål där när du får pusken i de lägena som Hallin hamnar i. Hon är en skytt, hon är en målskytt. Jag tror också det handlar om att lagkamraterna måste medvetandegöra henne om det. Hon ser kanske inte det. Absolut. Återigen, vi måste prata. Alla måste prata på isen för att gör sig hörda, så att det är mycket adrenalin och svårt att höra där ute på isen, mycket ljud. Jungåker. Jag ser att hon är lite mer senior i sitt beteende. Lägger ner den där pucken djupt och åker och byter föredömligt. Och är också den enda spelaren i det svenska laget som spelar i damkronorna. Det var bra att Sverige gör det här återigen. Back på backplats, man vågar stå högt upp. Gapet blir inte så stort, återigen det vi pratar om. Man möter de amerikanska spelarna. För de är frustrerade, Chris. Hilda Svensson! Ja, det är läckert. Ja, vilka dribblingar därifrån Hilda Svensson. Också en spelare som kommer från en riktig hockeyfamilj. Brorsan Joel har blivit uttagen i ungdomslandslaget flera gånger. Raunio. Fysisk spelare också från St. Martin. Stina Andersson med några svåra dribblingar. Ja, det här var faktiskt just det. Var bra att vi fick se det här med Stina Andersson. För det var ett problem i förra matchen. Just dragningar runt blå. Det ska man minimera, för USA är otroligt skickliga för att snabbt gå på avslut efter det. Lindell. Kan bli nästa stora möjlighet kanske här för Sverige. Sverige har skapat två stora chanser här i den första perioden. Där Fögel har gjort fina räddningar. USA spelar av med klubban, Elenius. Fin öppning i den här matchen utan nummer 7. Verkligen, verkligen. Elenius gör sin bästa match hittills. USA försöker att lägga ner djupt och Elenius är upp när McCarthy är bakom. McCarthy vinner pucken. Så kommer det här in i slottet och det är 1-0 för USA. Här är en bjudning utav Sverige med 2:44 kvar utav den första perioden. Påpassligt av USA. Det här USA är så väldigt, väldigt bra, för de tar alla situationer. Och Lenius i det här fallet är ganska trött när de kommer ner. Förlorar den kampen, hamnar på efterkälke. Här tänker de inte mer än en gång. Två stycken spelare direkt in på mål. Vänder sig om, den är svårt för Frank också naturligtvis. Där hon vänder sig om mellan benen. Möjligtvis ska hon faktiskt ha den i normala fall. Hon kommer ganska nära henne att hålla klubban i isen där. Det blir tre fel av tre där, Olenius, Lindell och Frank. Det är sånt som händer och det är sånt som USA nycklar till lagets fördel. Målskytt i Girolamo, 1-0 för USA. Innan den här perioden över. Hedqvist. Lejonhjälm. Hallin vill ha pucken centralt. Kleppinger. Väldigt skickliga USA-spelare på att läsa var pucken ska hamna och är aktiva med sina klubbor. Ja, verkligen. Och det är just runt de här blå linjerna. Återigen att lägga rätt passningar där. Och otroligt viktigt att lyfta upp pucken lite. Ut, sarg ut, det gör ingenting. Raunio och Bergman.
DiGirolamo, alltså målskytt för USA, och gör mål igen. En spelare som kommer att representera Princeton University. Det är ju så att spelarna kommer att spela college. Det är unga spelare där, så de kommer att komma in, de flesta av dem, på college. Inte bara komma in, utan komma in med skolskolor, så att de får utbildningar som kostar ganska mycket pengar i USA. Avskott, by the way. Markström, Djurvåker. Där pauserar hon ju elegant. Ja, men helt rätt på blå. Jag var varit bättre där. Sverige tvåa in i VM-momentet, men mycket bra hemjobb till slut där också. Och pinsa backen, så måste du vara säker på att ta den. St. Martin. Jättebra, Hilda ligger i skottlinjen. Gustafsson till Hilda Svensson. Mindre minuten kvar till den första perioden när svenska spelare åker och byter. Boding. USA sätts under press där, hårt jobb ifrån den svenska lagkaptenen Lindell. McCarthy. Så kommer en offside-avlåsning med cirka en halv minut kvar. Situationen igen då, när DiGirolamo är vid Felicia Frank och bara trycker in den med en backhand. Ja, bra ut av henne till Emma Ren. Braunio. USA kanske kan få ett avslut här under de kvarvarande sekunderna. Hall skickar in den där pucken. Och det är slut på den första perioden, och det är USA som leder med matchens enda mål. Men Sverige har haft möjligheter, Sverige har spelat stundtals övertygande. Nu är det de här detaljerna också som USA gör bättre, och som också gör att laget lever efter den första perioden. Det kommer att vara en paus här på cirka 16 minuter. En hel del annars i det svenska laget. Att det är många spelare här som har lett till ett leende. De njuter samtidigt som de är här under VM. Och det är ju naturligtvis en stor del av det hela. Och sen också bara fokuserat när det är dags att tävla. Som det är nu, det är tid för den andra perioden i VM-semifinalen. USA i vitt i ledning 1-0. I en period där USA var något bättre än Sverige. Men det var, som vi trodde, jämnt. De här lagen är väldigt jämna. Jag hoppas bara att på riktigt att Sverige förstår hur pass bra de är. Och lite som Uffe säger där, ta mer skott på mål. Behöver inte hitta den absolut bästa skottläget. De finns där. Skotten finns. Det är bara att ta. Jonåker. Mot DiGirolamo. Som jag får kämpa varje gång när jag ska uttala. Tycker du gör det så bra? Nej, det kan vi jobba med båda två. Jordan. Finale. Skottek där också från Goding. Svensson. Sen när vi får ett avbrott ska vi prata om varför den andra perioden är kritisk. Boding. Nu har vi ett sånt här skede nämligen, som vi börjar närma oss, när det börjar bli ett ganska så långt byte för Sveriges del, men mycket pucken att ha för USA när de här svåra momenten uppstår. Det kommer ett inspel, lite långt ifrån att hon får klubban på pucken, ett tv. På långt avstånd, Frank med räddning och returen återigen ut till Kim. Fina drivningar från henne samtidigt som USA hinner byta. Här är de skickliga.
Och Sverige är illa ute nu. Det är en puck där som hon har lite utmaningar med. Oj, snabbt nu, Markström. Och Sverige hinner byta en spelare. Ja, det är just det här som är problemet. Det två minuters byte. Det är klart det är oerhört tufft i benen. Och det kan ligga kvar resten av matchen. Så att inte hamna i de här långa i egen zon är en jättenyckel som vi pratade om tidigare. Som nu när vi är i andra perioden, vi kan se det. Lindeberg. Linnea Natt och Dag. Lindeberg som brukar vara bra med att transportera puck. Det är också ett läge för henne att åka. Så hon är så skicklig där. Lindeberg som spelar hårt. Och det där kommer att bli en utvisning. Och det är ytterligare en situation i nästa moment som leder kanske fram till en utvisning. Ja, vad händer här? Vad händer här? Hur många utvisningar blir det? Ja. Blir det två amerikanska utvisningar? Jag ser att domarna åker fram och konfererar med varandra. Det kan mycket väl vara två utvisningar här. Och i så fall ett gyllene läge för Sverige att göra mål. Ja. Vad är det som händer? Vi vet att det är en amerikansk utvisning. Ja, domarna verkar behöva hämta en till, så det är nog två. Ja, visst. I två minuter. Nu är det så här att Sverige har ju spelat 5-3 tidigare utan lycka. Jag tror det är en gång de har lyckats sträcka. Här ska vi se på utvisningarna. Här kommer... Jag trodde faktiskt att det var först Lindeberg som skulle få den, men det blev tvärtom naturligtvis. Båda går in hopp. Där var nog, tror jag, klubban på skridskon lite olyckligt för amerikansk del. Men två utvisningar. Nu hoppas jag på svenskt snabbt spel. Sverige spelade 3x5-3 mot Kanada i gruppspelet utan att egentligen övertyga. Nu ska vi se om Sverige kan göra det. USA vinner teckning, men pucken ändå bara till Sverige. Ljungåker. Raonio uppe två forwards här i USA. Se om Sverige kan få pucken djupt och framför mål finns också Lejonhjälm. Nu kommer passningen upp till Ljungåker och det är uppoffrande igen i USA. Här är de bra. Alin, Raunio, återigen USA som står i vägen och hinner till och med byta. Hur många? Ja, till och med samtliga tre upp här nu, Felicia Frank. Jajamensan. Jag tycker det är, återigen, jag är ledsen om jag tjatar om det, men de hotar för lite. Jag skulle vilja se att de går in och hyttar på klubban så att nu ska jag skjuta. Lägg över den, för de får målvakterna ställa in sig på skott och en snabb flyttning. Raunio, strax utanför. Alin, Ljungåker. Återigen ett skott utanför, de måste gå på mål. Dyrbar tid tickar iväg, det är 50 sekunder kvar, 5-3. Edqvist. Raunio, Ljungåker och så skott i mål. Det är 1-1 i den här JVM-semifinalen. Ja, hon är en spelare som ska leverera i det här laget. Och hon gör det minsann igen. Så viktigt. Och 5-3 alldeles för länge, men här väntar de faktiskt ut. Här gör de en variant där Ljungåker får komma in med trafik på mål. Målvakten ser ingenting. Jag skulle tro att det är det de är eventuellt lite irriterade på, att det står spelare framför. Men det är ingenting som Lejonhjälp är inte i närheten av den blåa ytan där. Helt rätt, helt rätt. Du ser den här dragningen hon gör i sidled, ja. Och målvakten hänger inte med. Nej, men det är just det. Alltså, nu gjorde de en annan grej. Nu är det bra för isen här faktiskt. Och det är Noah Gustafsson som lever åt stämningen på isen. Det är härligt. Men det är första gången ett riktigt, riktigt bra powerplay-spel där de faktiskt gör den här lilla varianten uppe som ger Ljungåker tid.
Det är spel 5 mot 4. Här är cirka 25 sekunder till när Sverige tappar puck i utsatt skede. Du har ju pratat om det, att ska du åka in med pucken, då måste sidledsdragningen vara mycket bredare. Ja, de är för snabba här, men de har enormt snabba. De lockar dig in, de amerikanska spelarna, sen vet de exakt när de ska stoppa och sätta klubba mot klubba. Markström, 15 sekunder kvar i PP. Lindeberg. Ja. Det gäller att välja rätt läge att skjuta. Det kan Lindeberg göra bättre i det läget. En avvaktande utvisning. Det är en amerikansk sådan som väntar. Hilla Svensson nu, samtidigt som USA får in en spelare. Och en skottäckt där ifrån USA Kim. Hilla Svensson. Sverige har press nu på USA i den här så kritiska andra perioden, så är det Sverige som tar kommandot. Hilla Svensson dribblar. Och Ebba Hedqvist. Svensson, snyggt spelat! Där är Stina Andersson. Och var är pucken? Den ligger under där i höger och Sverige pressar USA här. Bra igen. Ja, jättebra. Han spelar de 6 mot 5. Orkar hålla pucken. Får de lite trötta återigen spelarna som är inne. Det gynnar dem ju längre matchen går. Det gjorde de jättebra, så nu har de återigen ett powerplay. Uppoffrande det här också utav Dan, och det är härligt att se USA-spelare kasta sig också. Jag tycker faktiskt att vissa av utvisningarna här, tycker de kan låta dem spela. Den var inte särskilt farlig, jag tycker inte att den... Det var en utvisning tidigare som Sverige fick precis samma sak. Jag tror det var helt visst som åkte ut. Låter de spela lite mer när det är just en semifinal. Ja, jag ser att Kate LaChapelle för att önska till en USA har reagerat flera gånger kring det här också. Missar nästan där helt och hållet Johåker. Det är kritiskt offset. Det har blivit ett friläge. Leijonhjelm. Raunio. Kommer en liten farlig styrning på Örmen i position, målvakten. Oj, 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 skjut! Passningar till Raunio. Johåker. Jag ser hon inte speciellt mycket. Föredömligt arbete igen framför USAs målvakt. Jungåker, Raunio. Sen är puckmottagningen där utav Hallin. Jungåker mot en trött amerikansk i form av Klettinger. Nu har de fått igång den här topptrean på ett betydligt bättre sätt. Nu får amerikanskarna jobba. Lindeberg. Och nästa skott. Och det är en fin räddning där med stöten och pucken upp i nätet. Mm. Vi är övertygade här, målvakten Bergman håller kvar också USA resultatmässigt här, så det inte blir ett underläge. Hon är mycket aktiv med den här målvakten. Ja, och jätteduktig. Det är inte lätt att ha Lejonen framför sig hela tiden i ansiktet och flytta henne eller flytta sig själv så att hon kan se pucken. Har hon gjort en jättebra match hittills. Två amerikanska som är fast i den där klungan. Hilla Svensson och förstyrning där Stina Andersson. Mira Markström därefter, 40 sekunder kvar av utvisningen på Dan. Lindeberg. Markström. Lindeberg. Och det är mål! Sverige tar ledningen i JVM-semifinalen. Har ni sett? Vilken sensation! Underbart. Jag ser att de har tränat för den här topptrean. De får en sån rörelse. Amerikanerna måste åka långa byten eller långa vägar. Och här är ett skitskott. Tillbaka ut på kant. Återigen här. Titta bort då jag lägger pucken. Så
så mycket bättre den här matchen än föregående. För nu har de en plan. Den går ju rakt in, va? Astrid Lindeberg som gör sitt första mål i turneringen. Fostrad IFK Täby, spelar i Luleå MSSK. Det är svensk ledning. Och nu är det viktigt också under de närmaste minuterna, Maria, med de här utvisningarna, så att det inte blir 50-50 situationer, för då kommer de åka ut. Ja, jag tror att LaChapelle, här coachen, har varit ganska högljudd vid ett antal tillfällen, och det är inte mer människor på isen, så jag kan tänka mig att de letar lite, och då är det lätt att för svensk del att bara ta det lite lugnare, gå hopp på, men avsluta inte en tackling till exempel. Hellre styra ut. Gå puck. Klubba mot klubba. Försöker att tajma de här bitarna som du har pratat om tidigare. Gunn. Svensk skottäckt därifrån. Mira Ljungåker. Hon är en jätte i den här matchen. Hon är helt fenomenal. Hallino täcker upp i sargen, likaså och Goding. Bra värdering igen där utav Lindeberg. Mira Hallin. Lejonhjelm, Linda Svensson. Viktigt av henne. Och återigen trafik, och det är en styrning från Lejonhjelm som gör ett stort arbete framför Bergman. Hon är konsekvent framför målvakten, och idag står hon verkligen framför. Ja, när hon är parkerad där, jag gillar det jag ser där när spelarna medvetna om det. Så fort de ser att hon står där, why not? In med pucken mot mål. Hemjobbet där också exemplariskt igen utav Sverige. Ja, de spelar så bra nu, Chris, i hemjobb också. De ligger tajt på. Amerikanskarna får inte ut särskilt mycket av sina anfall. Tre stycken svenskor direkt hem. Mot Taber. Ja, nu gäller det att räkna rätt. Kim. Lindsay. En direkt leverans och flyttar in i kladd. Lindell. Det här Sverige pratat om, håll i pucken. Ja, jätteviktigt här att få ner pucken. Om inte djup så behåll pucken. Ja, det har utvecklat sig till en fest så här på lördag eftermiddagen med det här laget. Som karaktäriseras av vad, Maria? Vad säger du? Vad är det som kännetecknar det här laget? Men det är ett spelskickligt lag. Det vi pratade om tidigare också, att de bara ska förstå, vilket jag tror att de är på gång att göra, förstå hur pass bra det här laget är, för de kan spela bättre än USA. Inte på att, oj, de fick ett mål extra i powerplay. Visst, de har gjort två mål i powerplay, men själva spelet, om man kikar på det, då är det här är två jämna lag. Och vi pratar om USA, vi pratar om Sverige. Det är ju en skillnivå, alltså en skicklighetsnivå som har höjts på svensk del i det här mästerskapet. Det här är ju också ett lag som går ut på isen och inte på något sätt ger dem ursäkt. Nej, de var förbannade rent ut sagt efter de tidigare matcherna. De förlorade både mot USA och Kanada. Men det fanns en revansch i ögonen att ja, men vi kommer antagligen att möta dem igen. Och det ser man. USA har problem. Mm. Hur tänker du kring fortsättningen av den här matchen? Vad handlar det om under de kvarvarande minuterna i den andra perioden? Ja, men återigen andra perioden. Den är ganska tuff. Att inte hamna de här långa bytena ner i egen zon för länge. Utan snarare se till att ligga rätt i banan. Var väldigt konsekventa med att få ner pucken djupt i den amerikanska delen. För där kan de faktiskt också skapa samma sak som USA vill. Tunga ben, långa byten på amerikanskarna där svenskarna också byter. Även om Sverige förlorat tekningen där, så har Sverige vunnit fler tekningar här i den andra perioden jämfört med den första. Kanske kan bli ett bra kontringsläge för McCarthy. Hellman. McCarthy. Ja, det var Sverige på en utveckling som de letade sig fram till, tror jag. Det måste vara en offside. Ja, men det kommer ju en sådan. Snälla.
Ja, där missade de Degerup. Däremot så är det en utvisning med 9.46 kvar av den andra perioden. Och det är då powerplay för USA. Som vi sa här, de kommer nog att börja leta lite. Det här tycker jag att man letade sig till på Ella Hellman och fastnar lite. Tycker jag då, när man ser spelet, fastnar lite i den amerikanska tjejen. Men så här kommer det vara. De kommer även få att klara av boxplay. Det har inte varit deras starka sida. Däremot tycker jag att den här matchen krisat. Att de har faktiskt blivit bättre och bättre. Ulf Hall, vi lyssnar på honom. Ja, Ulf, ni har vänt den här matchen nu. Vad är viktigt att förmedla till tjejerna? Ja, vi måste våga lite mer. Vi måste våga stå upp mer. Vi måste hålla gapen, alltså avstånden med motståndaren på ett helt annat sätt. Vi blir lite modigare i framförallt spelet utan puck när de följer över oss. Hålla dem på utsida hela tiden och sätta tidig press på dem, för det gillar de inte. Hur starkt är det ändå att vända en match här mot USA? Nej, men det är ju jättestarkt. Jag menar, vi gör mål i PP som folk har haft lite åsikter om. Så att det här är väl bra. Ja, det är bra. Det är jättebra. Lycka till, Peter. Han är så härlig att lyssna till också. Han är alltid lätt och nära till ett skratt. Som folk har haft lite åsikter om. Vi har ju pratat mycket med förbundskaptenen om med powerplay. Ja, men det ska de få höra också. Det här är ett riktigt bra lag. Och med så många powerplay-möjligheter så ska de få höra om det inte har funkat. Det ser ut i USA i samband med tekningen kan. Eller vad? Ja. Får ut pucken där. Lite protester tycker att det är en amerikansk utvisning. De läktar plats hos svenska båset. Fina dribblingar, så kommer pucken upp där också. Felicia Frank räddar tur och tar den vägen pucken. Och den är där väldigt trångt framför Frank som har den uppenbarligen. Men det är nog tack vare av utvisningen. Och allt i USA Maria spelar, då blir det så att forwarden nästan i knät i numerärt underläge på målvakten. Ja, de spelar ganska långt ner. Jag tycker att det där skulle faktiskt också kunna varit mer än någon annan utvisning i varje fall. Men de hamnar ofta ganska långt ner. Jag tycker att de är duktiga på att hitta de här insticken med spelare på mål. En trafik, en massa kroppar framför mål. Där brukar de vara duktiga på att peta in den. Svagt att Sverige inte få ut den där. Det var ett läge där de borde ha fått ner en djup. Tacksamt när det kommer skott i det läget. Farligt för returen igen. Frank nu. Parad! Och det är öppet läge där kastar sig svenska fram. För där finns Emilia Bergby Hallbäck. Men bara till Jordan. Ja. Lindsay. Så kommer den här inbrytningen. Det är Dan. Kolding. Och Jordan. Farligt igen på returen. Och Frank räddar där. Det där var en riktigt kvalificerad räddning. Där var Sverige illa ute. Och är det fortsatt här också? Ja. Så där ja. Marien kan också åka ner här. Möjligtvis att de andra byter. Hon lägger ner en djup. Sverige hinner byta samtliga utespelare. Ja, underbart. Bra jobbat där. Det är precis det här de skannar i spetsen som vill göra. 90 grader in i banan och skjuta. Jättebra. Marienus. Den där räddningen, Felice. Frank gjorde nyss. Ja. Den får vi inte glömma. Table. Det är mer natt och dag. Sverige spelar nu med 5 utespelare. Klarar av ännu ett numerärt underläge mot USA. Undanrensningarna sker ibland lite i desperation. Nu får de vila en aning här. Och Hellman åker och byter. Olenius lika så. Kvar med 3 utespelare. Så kommer den där pucken utav USA. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, vilken räddning hon gör här. Det här måste vara Mappens räddning. Hon gjorde i sig många. Så att ni får se ett paket här. Så, ja. Står emot väldigt, väldigt väl. Men med god hjälp av utspelarna. Här tror jag att den
pucken kommer där, hinner över den där räddningen. Det är Marcus räddning så här långt såklart. St. Martin. Jung åker så det blir kant. Där borta finns Stella Lindell. Bakom Hallin. Kul. Smart att lägga ner av henne. USA hinner också byta. Först i sargen där, svenskan. De gör det väldigt ofta, Chris. Jag tror att de är 6 minuter, och det är en icing hook för en stund sedan, och nu är en tack så mycket utvisning också här. När vi ser på de amerikanska bänken, de är väldigt på för att byta snabbt, otroligt viktigt i det här läget i andra perioden, för de vill inte hamna i egen zon för länge. Det var många som ville in på isen. En hel del familjer också på plats här för att titta på den här JVM-semifinalen 3, 4, 5, 6. Och det är en rad utvisningar som vi ser just nu i den här matchen. Svensson vinner tekningen, där är Astrid Lindeberg. Lindeberg, två stycken svenskor framför målvakten. Alla de är konsekventa där. Bra också av Lindeberg att få puckarna på mål. Hon träffar målet hela tiden. Det är inte de hårdaste skotten, men det är svårt för målvakten. Precis, men man kan se också när hon skjuter, hon har blicken mot mål för att se var har jag mina spelare framför mål. Var ser målvakten och inte var ska träffa pucken. Det är någonting som har blivit bättre och bättre under turneringens gång i powerplay, att de blir mer uppmärksamma. Tilda Svensson med de här dribblingarna, en solorädd därifrån henne. Returen kommer ut där till USA som skickar ner ganska enkelt. En och tio kvar av utvisningen. Sverige byter. Ja, snabbt in då! Oj, de är ju inga på banan. Ja, Merhaujo. Ja, Maria, det är härligt att höra ditt engagemang. Ja, Scandal. Med de där dribblingarna så spelar de på kropp också, föredömligt där. Och Scandal drar på sig en utvisning när hon drar ner Jung Walker. Här är det läge att ge USA pucken däremot. Jajamän. Nu kommer också avlossningen. Sverige återigen i 5-3-39. Och det är ett frustrerat USA som uppträder nu. Det där är en frustrationsutvisning. Absolut. Jag tänkte precis säga att det där är en frustration. Titta hur Jung Walker boxar ut henne. Hon får ingenting ihop. Scandal är ju spelaren som vi har varnat inför. Vill gärna använda sitt skott och komma till skott och använda backen som screen. Hon försöker ta sig förbi, men vad gör Jung Walker? Hon bara trycker ut henne. Där håller hon faktiskt henne kvar. Sen är väl Jung Walker lite smarta också och slänger sig på ett visst sätt som man kan ha lite åsikt om. Men återigen, det är en utveckling på USA. Sverige vinner också tekningen. Här är Hallin. Jung Walker skjuter nu. Chris Idlet spelar till Raunio. 30 sekunder kvar, 5-3. Sverige vill gärna ha Jung Walker på skott här. Kommer hon också. Raunio är beredd. Pucken djupt istället. Jung Walker. Och det är ganska frisikt i returen. Tar hon hand om där också. Ja. Jag kikat lite på uppe. Raunio och Jung Walker har ett väldigt, väldigt fint samspel där. Men där gäller det att hitta igenom till Raunio, men lägga den på bladet så att hon kan skjuta. Många gånger har hon fått den på fel sida kroppen och då är det svårt att skjuta direktskott såklart. Och då hamnar Raunio inte i den positionen hon vill för direktskott. Aggressivt där också. Chansar lite i samband med tekningen. Mindre än 5 minuter kvar att ta den andra perioden. Sverige är snart i momentet 5-4. Raunio. Jung Walker, nu är det spel 5-4. Ja. Det var ju så
skicklig, så lugn, så säker. Hon leker hockey. Kolla. Mira Ljungåker kan hon komma förbi. Och det är farligt på returen där. Lindsay. Men bara till svensk spelare. Åh, vilken öppnande passning. Det är smart spelat av Leijonhielm. Leijonhielm igen. Ljungåker slår med klubban i sen. Vill ha pucken. Ge mig den. Ge mig den. Får den nu också. Sverige hinner dessutom byta. Lägger hon in. Där bort mot Stina Andersson. Också Moa Gustafsson. Alltså för utvisningen där. Men hon gör ju ett jättearbete i defensiven. Moa Gustafsson såg i puckmottagningen där, Stina Andersson. Hilda Svensson. Och returen är till Svensson. 20 sekunder kvar i powerplay. Det är ju riktigt spännande. Ja, riktigt bra spelat också. Och så nästa skott. Och räddningen från Bergman. Lindeberg djupt mot ett pressat USA som har trötta spelare på isen nu. Stina Andersson har också med sig pucken. Sverige kan komma kanske till ett läge till. Måste få in folk framför Bergman. Hilda Svensson, det är spel 5-5. Och det är en bra puck som kommer mot Bergman. Som håller kvar USA resultatmässigt. För det är hon som står emot Sverige nu. Det är Sverige som fortsätter att övertyga. Jag tycker Sverige gör det väldigt, väldigt bra, som vi kan se i det här powerplayet också. Så flyttas pucken mycket, mycket snabbare. Och när de gör det, då sprider de ut amerikanskarna också. Så får kämpa, jobba hårt. Men här ska vi berömma också USA som står emot när det är pressat USA. Ja, verkligen, verkligen. Återigen 5-3. Det är inte lätt av 5-3 och gång på gång i samma match. Och jag förstår att hon reagerar där, Bergman, för det kommer ett slag i samband med avblåsningen och det kunde mycket väl ha renderat i en svensk, eller resulterat i en svensk utvisning när det är ett powerbreak. Ja, utan tvekan, jag såg också det här och jag började prata om något annat. Det skulle absolut kunna vara en utvisning, det är precis det de har tagit för. Men det är ju vilken nivå de lägger under matchen, men ja, den har mer att önska. Sverige spelar ju kreativt, avslappnat, och är ett lag som har precis allt att vinna i den här JVM-semifinalen mot giganten USA som har dominerat i JVM-sammanhang. Vi har ju spelat JVM på damsidan sedan 2008. Och en av ledarna i USAs bås, det är ju Brianna Decker, 31-åringen som har vunnit UV-spel och VM. Hon var med i det juniorvärldsmästerskapet. Hellman. Berger vid Hallbäck, liten 3 minuter kvar utav den andra perioden. Bra spelat! Och det är ett superläge för Marien, men hon får inte ens pucken på mål. Vilken framspelning! Linnea Nattodager. Fint att spela. Och Sverige gör sin bästa period i turneringen. Ja, utan tvekan. De använder sig av backarna. De har rörliga två djup. Den tredje kommer in på skott i mitten. Och det är USA som har svårt med de här långa bitarna. Draw them up. Ja, andra perioden är ju viktig. Då, när amerikanskarna har hamnat i egen zon väldigt länge. När de har hamnat i egen zon, det blev en jobbig känsla av att vara nedtryckt, även om det då är 3-5, visst, men benen blir tyngre och tyngre, det kan man utnyttja som Sverige gör här i andra perioden. Det är tufft läge på amerikanerna just nu. Framspelningen ifrån nummer 16, Emilia Bergeby Hallbäck, Frölunda spelaren som började sin karriär i Lerums BK, är strålande. Från Leijonhielm, som också hon gör sin bästa insats i den här turneringen. Jag håller med, hon är väldigt aktiv just framför mål, jagar puckar, hemjobbet.
så fast pucken där så att spelare kan komma in bakom henne. Mira Hallin. Och det är med 1.31 kvar utav den andra perioden. En svensk utvisning alltså på Jenna Raunio. Här har de biljetten in i matchen i USA. Ja, visst är det så. Den har ju väntat på att få de här utvisningarna. Naturligtvis så jobbat hårt för det. De vet ju vad de ska göra. Dan är smart spelare här. Väljer att gå in i banan. Ser att hon har backen med sig där. Skålar vi och får också en utvisning med sig. Sekunder kvar. Lindsay. Dan. Ska vi se om hon försöker bryta in. Lindsay, Dan. 40 sekunder kvar. Och de 2-2 är återigen. Frisik för Frank med Dan skjuter. Sverige byter också spelare. In med Goding. Lindeberg. Ren och Berge vid Hallbäck. 37,3 sekunder kvar. Dan. För styrning. Se om Ren kan vara först på den här returen. Är det lite missförstånd där i det svenska laget? Berge vid Hallbäck istället. 5 amerikanska på liten yta. Dribblingar mellan benen utav Jordan. Jordan, mycket trafik, men återigen lugnet själv. Men Sverige ska få iväg den där pucken. Det är två svenskar där. De två spelarna litar på varandra. Du får ta den här pucken. Det är bättre att båda går på den i så fall. 16,5 sekunder kvar. Tekning här i nummer 1 överläge i USA. Dan. Stina Andersson. Mindre än 10 sekunder kvar. Ska det komma ett amerikanskt skott här så småningom. Paul. Och så sen skottäckte här Olenius. Och vi har slut på den andra perioden. Och det är Sverige som leder den här JVM-semifinalen mot USA. Som är klar favorit inför den här turneringen. Men Sverige har verkligen vuxit och vuxit i den här turneringen. Står ju upp och lever till och med. Det är en minst sagt imponerande insats här utav det svenska laget. Ja, vi kan väl ta och titta på det som har hänt då i målväg i den här andra perioden. Det var ju ledning för USA efter den första perioden när det är nummer 1 överläge här för Sveriges spel 5-3. Mira Ljungåker, och så sidledsdribblingen, och kvitterar till 1-1. Passningen ifrån Raunio, och det är ju det där som hon gör så bra när hon lägger upp den till höger om sig. Ja, vilken spelare. 1-1 då.
Och så återigen ett numerärt överläge. Lindeberg pauserar, får tillbaka pucken här. Och så är det svensken där som försöker att styra. Men undrar om inte den går in direkt där alltså. Astrid Lindeberg som gör målet. Och Sverige leder inför den tredje perioden med 2-1. Wow! Och numerärt överläge är det som gör att det svenska laget dominerar den här perioden. Ja, och jag som sa det bästa de spelar 5-5. Men det var ju när inte powerplay fungerade. För när det fungerar, underbart att se. Astrid Lindeberg, andra backen som gör mål i den här matchen för svensk vidkommande. Varför är de svenska backarna just när det handlar om det offensiva spelet så framgångsrika? Ja, men de har fått god träning hemma skulle jag säga också. Är ju talanger från början, fått spela mycket STHL och utvecklats efterhand. Och det använder de sig här när de spelar mot lika gamla spelare. Och vi vill höra vad Astrid Lindeberg har att säga efter det här målet. Ja, Astrid, ett powerplay-mål från din klubba. Vad säger du om målet? Nej, men vi har snackat jävligt mycket om det där att skjuta. Så jag tog väl läget som kom och drog dit den. Känslan när du ser att den går hela vägen in? Nej, men jättekul känsla. Jätteskönt. Det är det vi siktar på, att göra mål i powerplay, så jättekul. Vad säger du överlag då om ert spel den här andra perioden? Nej, men vi spelar jättebra tycker jag. Vi spelar som ett lag och vi kämpar hårt hela tiden och åker mycket skridskor, så ja. Hur känns amerikanskorna där ute på isen? Nej, men man märker väl på dem att de börjar bli lite småsura och vill försöka göra oss lite irriterade, men det är väl bara att hålla emot och jobba som ett lag. Ja, vad ska ni säga till varandra här nu i pausen i omklädningsrummet? Nej, men att vi fortsätter så som vi har gjort och spelar hela vägen. Hela 20 minuter kvar liksom. Jag måste ändå fråga också här, det är nästan fullsatt här inne. Hur är det att spela inför så mycket folk? Det är jävligt kul. De hjälper till oss jättemycket ut på isen där, så det är jättekul. Lycka till i träning. Tack så mycket. Det är en bra känsla man har i kroppen när man ser det svenska laget. De är på väg att skriva historia USA som aldrig missat en final sedan turneringen drog igång 2008. Ja, nej, men de är på väg dit. Man kan se de amerikanska spelarna. Jag tycker Astrid är inne på det i sitt svar här. De börjar bli frustrerade. Det fanns någon utvisning som jag tycker också det kommer utifrån en frustration. Jag ser att när de kommer ensamma i anfallen, det händer inte så mycket för att svenska spelarna, det här gapet, de gör det väldigt, väldigt bra. De ligger i mitten och har koll på spelarna. Där såg vi en utvisning från den amerikanska. Vi såg faktiskt två utvisningar, för det var det här som på något sätt grundlade den här vändningen för det svenska laget. Två, alltså en dubbelutvisning i det här läget. Det möjliggjorde ju då spel i numerärt överläge och där. Ja, där vet du hur det gick. Hon visade vad hon går för. Men de pratar också om det här i alla inslag, att de har pratat väldigt mycket om powerplay. Och det har de gjort alldeles rätt i. För att är det någonting vi har kritiserat så är det just powerplay. Och till viss del också boxplay. Får man koll på det, ja men då är du över. Då är du bättre än det andra laget. För de är så pass tajta i 5-5. Här ser vi då det numerära överläget spel 5-3 då. Vad är det som är nyckeln till att man till slut får hål på det amerikanska försvaret? Men det de inte gjorde innan det här som vi var inne på, det är att de inte förflyttade pucken särskilt snabbt och inte sig själva heller. Men det som händer innan Jung och får pucken här, det är att de har, man kan se rörelsen på spelarna, de har förflyttat sig. Här kommer Hedqvist in i mitten. Det är en dragning precis innan skottet kommer, men med trafik. Och här var det ju egentligen en frisikt när Astrid Lindeberg fick avlossa skottet. Liten målvaktstavla möjligen, men vad gör väl det när Sverige nu leder? Ja, men det målvaktstavla eller inte. Oavsett, Astrid där till exempel skulle hon kunna skjuta. Hon lägger ut pucken, vilket gör att det blir en förändring på något sätt för de tre amerikanska spelarna som är inne. De måste ta ställning till, vad ska jag göra nu? Oj, då flyttar mig ut, tillbaka. Det blir en rörelse framför målvakten som jag tror är väldigt bra för svensk del. Just i powerplay. För de måste hitta tillbaka till grundpositionen. Det är inte alltid så lätt när pucken går som på ett snöre hela tiden, som det faktiskt har gjort för Sverige idag. Gillar också Mår Gustafssons jobb framför målet. Ja, hon tar det här skitjobbet som inte alltid är så kul. Och kanske inte så mycket rubriker, men också så viktigt för laget. Verkligen. Men just den delen runt powerplay-spelet då, vi har ju kritiserat det tidigare. Ja. Och du säger, och vi ser att det spelas bättre i det spelmomentet. Mm. Men jag kan tycka ibland att man försöker söka de här positionerna när det helt plötsligt har hänt någonting där man behöver reagera snarare än snabbare. Vad tycker du om den delen? Att man liksom det svenska laget, man söker en position när det har avlossats ett skott
och det är lite rörigt i försvaret, då söker man återigen position istället för att utnyttja det som att man ofta ser kanadensiska och amerikanska lag. Ja, men det är en bra iakttagelse tycker jag, för att Sverige spelar på ett lite annorlunda sätt där. Man är som mest trygga bak på backen skulle jag säga, i den här trean högst upp med en som är på pointen, som oftast är Ljungåker eller Lindeberg. Och sen har man en trea högst upp, så att man vågar inte riktigt gå på alla dem, precis som du är inne på. Men USA spelar på ett helt annat sätt i powerplay. De är trygga långt ner också med de här insticken och krappa nätet. Det älskar de. Det är det bästa de vet. Och de är väldigt duktiga på det. Och apropå anfalla mot det svenska målet. Det saknades inte lägen för det amerikanska laget i den här perioden heller. Men Felicia Frank, hon kliver fram och är stekhet i den här ramen. Ja, hon gör en jätteräddning här med 8 minuter kvar av den här perioden. Skottet kommer från Lindsay här. Kommer ut till en amerikanska på andra sidan. Den är en toppräddning. Att hinna över där och ta den som kommer ganska högt också. Jätteviktigt för fortsättningen naturligtvis. För att du ska veta också, USA går in i matchen med vetskapen att vi måste vinna. Och i den här perioden så börjar vi se lite att det börjar kännas jobbigt för de amerikanska spelarna. Lite frustrerade såg du också med några frustrationer. Frustration. Det här ska svenska spelarna ta med sig. Men känna ett väldigt lugn i sig. För att många gånger så de är på dig och till slut så gör du någonting tillbaka. De är fantastiskt duktiga på det. Så att hålla lugnet skulle jag säga är prio ett och fortsätta våga nu i tredje. Och hittills i den här matchen så har Felicia Frank hållit lugnet i målet och hon har ett förflutet också som utespelare. Det var inte så jättesjälvklart. Jag var utspelare fram till förra året. Så jag dubblade både utspelare och målvakt. Men sen kände jag att målvakt är lite roligare. Är det vanligt att man dubblar så länge? Nej, jag tror faktiskt inte det. Målvaktstalangen Felicia Franks bakgrund sticker ut. Parallellt med målvaktsträningen har 17-åringen även varit utespelare länge. Och så sent som i fjol hoppade hon in när Gävle blev spelare. Hon tror att hon har stor fördel av att ha satsat dubbelt så länge. När man är utspelare får man en ganska bra skridskåkning. Och det tog jag med mig in i målvaktsspelet. Så jag tror jag har haft en otrolig nytta av det. Det blir en väldig variation på träningen, kan tänka mig. Var det något som... Nej, men alltså det är väl bra. Då får jag, alltså som utspelare lär man sig vart man ska skjuta på målvakterna. Och som målvakt lär man sig vart utspelarna skjuter. Så när du var utspelare och gick och tipsade målvakten och vice versa? Ja, kanske så. Jag var nog inte den bästa på att ge tips när jag var liten. Så. Men jag försökte nog i alla fall. Hur blev det ändå målvakt då? Vad var det som fällde avgörande? Jag testade på en hockeykamp en gång. Och sen tyckte jag att det var roligt och sen har det bara fortsatt. Och så nu sitter jag här. Det var ändå bättre till slut än att vara utspelare. Ja, men det är lite extra att kunna få göra den avgörande räddningen och så. Det var väl lite sånt som spelar roll till att det blev ett målvakt. Joåke Rauni och Hedqvist med framspelningspoäng. Och Lindeberg 2-1 i powerplay. Så det är målet som tillkommer alltså i nummer 1 överläge för Sveriges del. Mira Markström spelade fram. Kom ihåg att Sverige i somras i JVM hade i JVM-semifinalen mot USA i Madison en ledning med 2-1. Då vände USA och vann med 3-2. Skott direkt där, Frank. Med 2 räddningar, pucken därefter upp i nätet. 15 sekunder kvar i powerplay för USA. Skickligt och fräckt där utav Lindeberg. De flesta hade räknat med pucket med runden. Ja, det är oftast det sämsta beslutet nämligen att ta den upp i runden. Och ta backen alltså. Mycket skickligt gjort. Spel 5-5. Ska vi se om det blir en amerikansk press här mot det svenska målet i den tredje perioden. Och Sverige blir passivt. Gunn. Lejon igen.
Svensson är där. Får tillbaka pucken dessutom. Dan som kommer att ha mycket istid i den tredje perioden. Dan igen. Lindsay. Ja, det är skickligt av Sverige. Men vi går över i SVT 2, följ med oss här i JVM semifinalen. Vi tar den här matchen i mål i SVT 2, St. Martin. Där är Jung Walker. Vi spelar med så stort självförtroende och lugn. Lägger den här pucken mot Bergman. Lindsay. Jung Walker igen. Ja, inte bli passiva Sverige utan jag hoppas att de vågar gå här. Vi löser puckar. Kan spela centralt in till Stina Andersson som är placerad för skott. Och stod helt fri för en stund. Nu är vi SVT 2. För ni som kommer att titta det så tittar vi på JVM semifinal. Sverige alltså mot storfavoriten i USA. Det är 2-1 för Sverige. Med 17,5 minut kvar av ordinarie tid. Sverige spelar riktigt bra. Och just nu så är Sverige i final i så fall sensationellt. Pratades ju inför den här turneringen om att en medalj, en bronsmedalj, att det är en bra och en stor prestation. Det är långt dit. Hellman. Berge Hallbäck, Raunio, in i annat idag. Edqvist, studsande på för Raunio. Så kommer en avblåsning. Lite missförstånd där i passningen. Ja, de får inte bli rädda för att spela. Nu tycker jag att de håller pucken någorlunda bra. USA får inte ut så mycket av det, men just de här lösa puckarna. Jag hoppas att Sverige går på dem. Vi var inne på det. De har spelat kanske sin bästa match idag faktiskt. Men det är en period kvar. Det är 16 minuter lite drygt. Så att USA kommer att gå hårt. Och då gäller det just blå linjer. Jag har varit inne på det tidigare. Viktigt är att få ut pucken vid blå. Och även djupt när man är vid anfallsblå. Som också är vinden, finländska respektive kanadensiska spelarna som väntar på att få spela lite längre fram idag. Den 20.00 matchen ser ni SVT 24. Den andra JVM semifinalen, Finland alltså mot Kanada. Hallin. Med hjälp av Hedekvist. Raunio. Natt och dag till Leijonhjelm. Edqvist går på mål. Jordan. Lalonde. Ja, som det är så pucken är lite flyt av Jung Walker, det ska vi säga. Tre amerikanskar har hon emot sig. Dribblar förbi en, två. Och det är en avvaktande amerikansk utvisning. Vilken match hon gör. Skott kommer där på tickande Christer. Ja, hon är faktiskt på en helt annan nivå än övriga spelare tycker jag, Jung Walker. Gör sin absolut bästa match här. Hon är den bästa spelaren på isen, men hon visar också. Det är inte alltid så lätt att göra när det krävs som mest. Det här är ju ett gyllene läge att utöka till 3-1 och sätta en enorm press på USA-situationen igen. Ja, hon går, hade hon bara räckt med att ta bort pucken hade hon sluppit utvisningen där. Hon tog faktiskt bort Ivar, hon tog bort pucken. Men sen fullföljer hon när Jung Walker är lite lägre ner och tappar balansen. Så det är sådana små saker man kan undvika just i den här perioden. Jung Walker just. Alin Edqvist. Jung Walker. Kommer det här skottläget för en stund för Raunio. Edqvist. Åh, vad bra spelat! Och så skott över därifrån Hallin. Utmärkt spel av Sverige. Jung Walker. Raunio. Så direkt skott därifrån Edqvist som inte får någon ren träff.
övertygande spel här utav Sverige inledningsvis i powerplay. Hedqvist. Fixar ivrig där ordningen, amerikansk kontring. Måste de hem? Och det är helt rätt spelare där som har det där läget. Och det är svenska protester och det kommer att bli en utvisning här. Eller är det så här att det blir en dubbel utvisning? Vad händer här? Det blir en amerikansk utvisning och det är återigen 5-3. Har ni sett? Jag vet inte om båda åker kanske, men... Ja, det ska vara så tycker jag. Ja, det är en, faktiskt en... Vi kan se på den igen, för jag tycker att det här är... Ja, de är förbannade igen här, som coacherna. Men här, jag tycker att faktiskt inte att hon gör så mycket här. Det här är frustrationsutvisning också tycker jag. Men jag, nej, nu ser jag, hon håller faktiskt i benet där. Ja, den svenska utvisningen är klar. Ja, fast in, ja. Men det är väldigt frustration och det kan man läsa ut naturligtvis. De har fått fel utvisningar i Sverige. Men återigen att hålla lugnet. Då fick de en utvisning med sig som de ändå spelar 5-4, va? Mm. Ja. Den är 11 kvar utav den utvisningen, så det är en utvisning som kvittas här. Med 15 minuter kvar av ordinarie matchtid. Klartecken ifrån sekretariatet där, av att det tar lite tid. Nu får domaren klartecken till att släppa pucken. Lindeberget. Tre svenskor. Jättefint utav hål. Lilla Svensson. Här är en skicklig. Lindeberg. Svensson som kommer med ett skott. 30 sekunder kvar att ta utvisningen. Lindeberg. Lilla Svensson åker och byter där. Det är trött. Markström, som Sverige kan skapa en stor möjlighet. En spelare måste komma in. De har nu först in en spelare. Skott kommer också från Markström. Där borta är Ljungåker. Två svenskar åker och byter till Skalukar. Vi får se Ljungåker letar efter ett skott. Lägger skjuter också när det är mycket trafik. USA är iväg med pucken och det är en offside-avblåsning som kommer där. Trötta spelare där, de hann inte få till så mycket bra powerplay-spel där. Men de stod inte efterhand och fick han riktigt igång sitt vanliga powerplay. Ljungåker, när det är spel 5-5. Lejonhjälp som flyttar med klubban. Lindsay. Hedqvist. Lejonhjälm är stark. Jobbigt byte för USA som får jaga puck här. Jordan. Frank ut och skottar pucken. Halvbäck.
Hellman tappar Sverige puck i ett ganska utsatt läge. Men nu kommer det att bli nervöst under de här kvarvarande sekunderna, minuterna. Hur det är för mammor och papper och släktvänner bekanta efter på läktarplats. Det är natt och dag. Det är klart att de har självförtroende, de har attityd. Det har vi pratat om så många gånger, men vi behöver inte gå över i högmod. Nej, absolut inte. Nej, men skjut puckar på kanterna. Inget in i mitten, för att nu är det ju det USA går på naturligtvis. De kommer att vara tre stycken offensivt, checka så bara den. Dan kommer förbi, det är två mot etta. USA för kvittering och returen kommer ut. Hon spelar inte, hon väljer att skjuta där. Det ska nog Sverige vara riktigt tacksam för. Ja, jag tror det. Det är också lite av en... Nu måste nog göra det, nu är det Dan, kaptenen här. Som ska gå in och göra det. Ja, Sverige är på väg in i en ganska dålig trend i den här tredje perioden. 11.44 kvar. Fått det med en spelares mamma, va? Ja, vi har Cissi Frank med oss här. Felicia Franks mamma. Hur hög puls har du, om du nu har någon puls? Jag vet inte. Den är väldigt, väldigt hög. Hur tycker du att Sverige spelar? De spelar bra. Står upp riktigt bra. Positivt överraskad, för att säga. Jag trodde det skulle vara än tuffare än vad det är. Vad säger du om din egen dotters insats i målet då? Ja, än så länge får jag väl vara nöjd. Hon har gjort det bra. Hoppas att hon kan hålla ut sista 14 minuter eller vad det är som är kvar. Det är 14 långa minuter. Ta Sverige hem där. Jag hoppas det. Tack så mycket. Tack. 11.44 kvar av ordinarie matchtid. Och den här pausen som kommer nu, det här powerbreaket, det kommer mycket lägligt för Sverige som börjar uppträda nervöst, Maria. Ja, de börjar bli lite nervösa runt pucken, lite duttigt som jag brukar kalla det. Det är inte fastning glad och så går vi. Här tycker jag ju, här finns ju läge att skjuta lågt för en retur som USA är så väldigt bra på. Men Jordan går direkt på skott. Det är klart att det kan gå, men... Frank ser ju pucken och vet att de spelar framför sig som ligger ner sen kommer att komma högt. Det är piss och kick på Frank. Han blir ju chippat där till en helt fristående lagkamrat i den bortre stolpen. Finale. Håll ögonen på Dan nu framför Felicia Frank. Det där är just Dan. Det är hon som har det stora läget. Hon kommer att spela, som jag sagt tidigare, många minuter utan han kvarvarande. När det kommer en utvisning, är det en svensk utvisning för fasthållning? Det är lite osäker, vem har det? Det är det. Ja. Och det är en foulplay för USA som har tagit över här i den tredje perioden. Situationer där som är så viktigt att få ut pucken i de lägena. Hon håller faktiskt hennes klubba där, så att den får väl ge domarna rätt till faktiskt. Men det här kommer vi se under resten av den här perioden. Viktigt är runt blå, ut med pucken bara. Istället för att vända tillbaka ner för amerikanerna är enormt energiska på alla puckar. Nu får de dessutom då ett powerplay. USA vinner teckningen igen och Dan spelar än en gång. Det var skott och det där är tacksamt för Sverige när hon inte mot bortre stolpen och missar. Två spelare hinner byta vill, Linnea Nattodag och Lenius. Hugen in tillsammans med Lindeberg. Hål. Lindsay. Ska USA få sitt 2-2 mål nu då? Berg vid halvlek väljer att inte åka på pucken. Sverige är passivt nu. Jordan. Dan. Nu skjuter hon igen. Och det är farligt på retur. Och det tar i målramen. Eller är det mål? Det är 2-2. Det är kvitterat. Domaren står rätt och det är 2-2.
och pekar på mål. Det är 2-2 och det är retur. Det är starkt av USA som har haft kommandot här under de senaste minuterna. Cassandra Hall.
in. Nymar som lägger ner pucken till sig själv, är starkt där i närkampen. Sverige spelar också fysiskt. Och på rätt sida, regelboken. Kepinger. Markström. Får också med sig pucken. Och Sverige kan våga lite offensiv väg nu också. Ljungåker, då vet jag att saker och ting kan hända direkt i sidled. Åker direkt, är skickligt och det är ett jätteläge! Oj, vilken möjlighet! Ljungåker igen med sin sidledshoppning. Och så skjuter hon på täckande klubban. Hade också läge där att spela till Maja Ahlenius. Titta på hemjobbet därifrån Ebba Hedqvist också, naturligtvis ifrån Ljungåker. Ja, och igen, här kommer Scannell i mitten, plockar hennes klubba. Och hon får läget att skjuta, och en aggressiv Felicia Frank går ut där mot skytten. 7.35 kvar, det är alltjämt 2-1 för Sverige i JVM-semifinalen mot USA. Och vi ska få kommentar från Uffe Hall som står nere tillsammans med vår reporter Totte. Och ja, intressant att höra vad han har att säga. Ja, är du nöjd med den matchbild du ser just nu? Jag vet inte vad jag ska svara på det. Jo då, men det är. Jag tycker vi håller dem ändå under stången liksom och gör det vi ska göra. Sen som jag sa förut, alltså vi möter ett skickligt lag. Och men ja, jag är nöjd. Ja. Börjar det infinnas någon slags nervositet hos tjejerna, tycker du? Nej, men ändå inte. Alltså, som jag sa förut, att vi håller vår gameplan. Vi håller dem utanför på ett jävla bra sätt. Och då, fortsätter vi med det så kan det bli bra det här. Och det är klart att några spända är det väl antagligen. Om inte alla på bänken. Lycka till. Tack. Här kom leendet igen. Ja, var vi kvar 7,5 minuter till drygt. En lång match, en utdragen match. Ja, verkligen. Nu borde det vara lite spänt. McCarthy! Man skickar in puckar mest hela tiden och där står också Girolamo. Men det är så... Det är ju faktiskt så här... USA brukar spela, de brukar prata om en funnel som en trapp. Att alla puckar egentligen, det är som att banan har en trapp. Allting ska in mot mål. Det är Brianna Decker van vid att spela en av... De absolut bästa spelarna som har spelat hockey på damsidan står på bänken där och har all erfarenhet eftersom de både har vunnit just den här turneringen men också OS-guld och VM-guld. Publiken applåderade när publiksiffran förtjänar gas, men jag har inte uppfattat den. Det bör vara över 2000 åskådare här i Östersund. McCarthy. Sverige går dit med två spelare. Raunio är där. Så Hilda Svensson. Sverige ut där utav Stina Andersson. Scannell. Hög fart. Dribblar också. Scannell. Och två svenskar emot sig. Får också in den där pucken och det är farligt. Felicia Frank räddar där också igen. Och de skickar mest inspelare framför Felicia Frank. För de vet att pucken kommer att komma in där. De är så skickliga där, amerikanskarna. Ja, de är jätteskickliga och de kommer jaga varenda puck. De kommer jaga varenda spelare att återta pucken. Här hoppas jag att Sverige har den lilla kylan som krävs. Inte gå tillbaka med pucken i egen zon. Utan hellre hålla pucken mot kant eller få ut den. Ska det här verkligen hålla? Det är ett renodlat, försvarsinriktat Sverige nu som spelar mycket på resultat. 6 minuter kvar. Nästa puck in. Gustafsson kastar sig och offrar sig. Ja, det är det som krävs, Chris. Det där sista lilla. Nu måste vi byta snabbt. Lindeberg. Och så är det. Leijonhjelm får den ut via sargen. Det är Kim. Till Healy. Sverige byter ytterligare spelare. Kim. Och de offrar sig där ut med sargen. Den här gången Ebba Hedqvist.
USA ska kunna behålla pucken i offensiv zon där. St. Martin. Sverige gör det helt rätt. Han har korta byten. Det är bara ibland 20 sekunder och 15 sekunder. Snabbt av om du kan. Hilda Svensson där till Markström. Se om kan hitta Hilda Svensson som var fri. Linnea Natt och Dag lägger den ut med runden. Där borta är Hilda Svensson. Här brukar hon trivas. Ja då, rätt till Jelena Raumio. Bra räddning där utanför honom. Mycket bra spelat av Hilda Svensson, som också bryter där. Lindsay och Tabor. St. Martin och Frank. Så lugn. Och då har vi ett powerbreak. Jag tyckte ni höra från redaktören Emil Eyman Roslund att var 2222 åskådare. Apropå idel tvåor så är det alltså 2-1 för Sverige med 4:20 kvar. Är det något lag det gynnar lite extra när det blir ett längre avbrott i spelet? Ja, jag vet inte om något. Jag tror för svensk del så tror jag det är jättebra att de får tid att snacka här. Så att, att de fortsätter med det här spelet nu i offensiv. Ja, den är så nära. Men nu höll de faktiskt, så länge de har pucken i anfallszon, då händer ju naturligtvis ingenting. Men det är de här små bitarna som jag har sagt, ut från egen zon, bara chippa ut den. Inte vända om egen zon, för då nyper de direkt som pågår. Vi vet ju, Maria, att de vill ju gärna lägga djupt med pucken och sen komma med det här insticket i slottet, området alltså framför målet. Där är de så bra i USA. Vi tycker att de ska jobba med klubborna där, de svenska försvararna. Nej, det är bara att ta bort klubban. Det är inte kroppen som är mål, utan se till så att du har koll på klubban på spelarna som står framför mål. Jag var på dem innan. Dan, ta hennes klubba, eller om det var Scannel. Det är klubban som gör det. Att vara lugn där inne, men ha koll på klubban. Hallin. Kleppinger. Kommer den här djupa pucken igen. Olenius. Snappar de i amerikanskerna. McCarthy. Jordan. Och så skottet som hon ser sent här. Frank får stå och studsar en hyta. Till slut till USA. Det är Girolamo. Ja, Scannel är faktiskt inne i den blåa ytan framför mål. Och det är nästan som om det är powerplay. Di Girolamo, McCarthy. Här kommer inspelet, insticket. Ja, Ljungåk har full koll på Skandals klubba framför mål. Viktigt. Di Girolamo, 3,5 minuter kvar. Nästa. Puck ut med runden där i McCarthy. USA hinner byta spelare dessutom. Stark hon är där, McCarthy. Och så skott. Och det är ett skott som Felicia Frank nästan leker med. Ja, så lugnt som helst. Men han tycker att Sverige gör det bra. Framförallt Ljungåk och framför mål, för det är Scannel som vill ha sin klubba löst framför mål. Det är en fight där. Och de andra har faktiskt bara hamnat på utsidan. USA begär timeout med 3:20 kvar. Hade alltså i somras i JVM senast underläge mot Sverige 1-2 efter två spelade perioder. Vann då till slut med 3-2. Vände den matchen. Ja, är det lag som kan göra det är jobbigt. Men är det lag som aldrig ger upp? Det spelar ingen roll hur många skulder som är kvar. Så är det just USA och Kanada som vet att det är en möjlighet att slå det här svenska laget naturligtvis. Sverige tar in Lindeberg. Gör också ytterligare spelare in i form av Goding. Ren. Berive Hallbäck. Och också Hilda Svensson inne. Den som spelar intelligenta. Hon ska till och teka. Ja, det är definitivt skickliga spelare på isen på svensk del. Goding.
stark hon är där, Dan. Ja, upp igen. USA får också med sig pucken. Returen kommer ut och det är ett jätteläge. Och det är flera lägen. Nu sitter den väl ändå till slut. Men Sverige står emot. Goding. Gissas vilka möjligheter för USA. Mindre än 3 minuter kvar. Och så kommer det ändå avlossning. Och Sverige hinner inte byta spelare. Men hur i all sin dar får de inte in den här pucken? Vad är det som händer? Vi tittar på det hela igen. Det är ovanligt att se, Chris. De har så många spelare in på mål. Här brukar de faktiskt hitta sin väg in. Men Frank håller sig lugn. Och gör sitt jobb. Ja, hon är på stor. Den där också. Ja, hon är på. Hon gör sig stor och kommer ut en bit. Eva Hedqvist stekar. Vi vet att hon är bra i det momentet. Lindeberg. Berg vid Hallbäck. Först den här pucken, det är inte Sverige, det är Healy. Lindeberg. USA överbelastar. Healy. Alltjämt kvar med målvakten också. Dan. Det är fortfarande spel 5 mot 5. Dan. Sen spelar emellan. Så ligger han så där jobbigt löst framför en stund. Nu sticker målvakten. Det är spel 6 mot 5. Med 2,5 minuter kvar. Dan. USA tar in spelaren först nu. Det tog lång tid. Faller den svenska. Och nästa skott. Jordan. Scannell. 2:15 kvar och Frank har den där också. Ingen retur. Och det är en oerhörd press här ifrån USAs sida. Ja, vilka lägen de hade där. Sverige blev naturligtvis ganska passiva för de hade inte ork. Spelaren ramlade ner i hörnan. Ypperliga lägen naturligtvis, men det är inte bra ut för Svensson med nya ben. Nya fräscha, någorlunda fräscha ben inne bakom. Satsar på Hilda Svensson som pekar igen. Alltjämt ute med målvakten. Således alltjämt spel 6 mot 5. Johan Åker. Ni behåller pucken i offensiv zon. Sverige står där med spelare Johan Åker bland annat. Och lägger ner den där puckens lin. Och det går dyrbara sekunder. Det är mindre än 2 minuter kvar i den här JVM-semifinalen nu. Tabor. Ja, det är ingen offside. Men det kändes som offside. Ganska klar sådan till och med. Men spelet går vidare. Stark och ner Scandal. Och det är klubban på den från Hilda Svensson. Scandal orkar inte riktigt åka på den här pucken. Det är också trötta amerikansker. Och Moa Gustafsson får ut den där pucken i det svenska båset. Men vilka insatser det är härifrån spelarna. De kastar sig, de offrar sig. De gör sin bästa insats i den här turneringen. Ja, hela laget gör en ofantligt bra insats måste jag säga. De är rollspelare, för de gör det de är bra på. De är okej med sin roll. Och de gör den till 100%. Den ligger där någonstans. Den är Goding nu. Lägger den ut med runden. Där är också Stina Andersson som kan locka med pucken. Ska vi få ett avgörande här? Hon lägger den pucken till Bergen i Hallbäck. Och det är 3-1! Det är 3-1 till Sverige! Med 20 kvar! Men har de blåst av? Har de blåst av? Har de blåst av för offside-månne? Är det möjligt att Sverige åker offside där? Ja, det verkar så. Det är alltjämt tårt. Det är rysare det här. Så målet verkar inte vara godkänt. Vi tittar på det hela igen. 17 alltså. Jag trodde inte det. Jag tror hon har sin vänster fot. Nej, det kan inte vara offside. Hon har ju kvar skridskor på. Oj, oj, oj. Målet alltså inte godkänt. Och tänk nu om USA kvitterar. Det kommer bli värsta livet. Lindeberg lägger pucken ut med runden. Ingen fokus på det som har varit utan på det som är nu. 1:15 kvar. Sverige är alltid inte 2-1 ledning. Och så kommer avlösningen med 1:04 kvar. En icing puck. Titta där. Vänta, är det inte det? Hon är faktiskt inne.
i hela världen tog de den kritt. De har missat många. Ja, det var bra gjort. Det var riktigt bra gjort. Skönt när det blev rätt. 55 sekunder kvar. Amerikansk spelare på den där pucken. Ska bli en ny avlossning. Kommer där också med 50,9 sekunder kvar. Svensson och Hallin inne. Där är också Gustafsson, Ljungåker och Lenius. Men en gång, korrekt bortdömt mål. Bra gjort av domarna offside. Där ser jag Mulesson kan skapa någonting här under de kvarvarande sekunderna. Ljungåker, hon håller i pucken, skickar den inte bara ut med sargen. Hon håller i pucken och faller. Och Lenius. Och den skickas iväg på det där sättet. Och den glider ju ner, armen är uppe. Och det kommer en avblåsning med 30 sekunder kvar. Och Sverige måste då ha inne samma spelare. Skannen tekar, gör det mot Ebba Hedqvist som är Sveriges bästa tekare. Och går ner där till USA, USA till slut i Dan. Nu kommer den här pucken in garanterat. Dan igen. Hedqvist, hon lägger ner den där djupt. Hon kunde faktiskt transporterat en liten stund till. För nu kommer en avblåsning som nedsläpp i svensk försvarszon. 17 sekunder kvar. Men vad bra hon tekar. Så bra, vilken tekare hon är. Hon har ju varit guld för Sverige just med tekningen inför matchen från 91%. Om de vinner, sätt en epitet på hur stor den här vinsten är i så fall. Det är lång tid för det. Sekunder kvar och USA tar. Tommy 17 den där pucken också. Dan skickar in den. Men där är Healy, hon hinner inte upp pucken. Hinner 10 sekunder kvar. Sverige är ytterst, ytterst 2 sekunder ifrån en JVM-final. Det var 2 sekunder kvar. Och där, där är segern ett faktum. Sverige spelar JVM-final. Efter 2-1 mot USA som missar final för första gången. Otroligt. Wow. Så häftigt. Jag är så glad för de här tjejerna. De har kämpat så väl. Och de är faktiskt, de är inte sämre än det här amerikanska laget. Och det ska vi vara stolta över. Vi har unga svenska tjejer som är på väg upp i hierarkin. Som bevisar att de kan spela hockey mot de allra bästa. Det här är stort. Det här är riktigt stort. Det är en sensation att slå ut USA som har varit i final alla mästerskap sedan 2008. Det här är, vilken fantastisk bedrift. Ja, det är en fest det här juniorvärldsmästerskapet på många sätt. Det är mycket folk på läktarplats. Vilket arbete de gör, Hall, Winberg, Karlsson, Lade och de andra, Ositalo för att nämna x antal ledare. Där är ju Pernilla Winberg, hon har ju spelat OS-final och gjorde det 2006. Då blev det förlust mot Kanada. Det var också en enorm bedrift, precis som det här unga svenska laget har stått för idag. Bästa spelare ska utses i respektive lag. Det finns ju många kandidater naturligtvis i det svenska laget. Felicia Frank, Mira Ljungåker för att nämna två spelare. Även målvakten i USA var riktigt bra, Bergman. Ja, vilken eftermiddag, vilken kväll. Sverige alltså i junior-VM-final och det är en semifinal kvar. Den ser ni här på Sveriges Television SVT24 med start om 1,5 timme. Är det Finland mot Kanada? Målvakten Bergman får pris också i USA. Hon var bra. Hon stod för några riktigt viktiga räddningar för USA, inte minst i den andra perioden när Sverige pressade på och hade en rad numerära överlägen. Och priset i det svenska laget går till Felicia Frank. Hon ska också ha det där priset. Hon är enastående. Hon är fullständigt
briljant i den här matchen. Och med sitt lugn så sprider hon ju naturligtvis, ja, just ett lugn, men också ett självförtroende till det svenska laget. Och vi måste tyvärr ta analyserna, avslutningen i SVT Play. Vi kommer att lämna den här matchen nu. Vi fortsätter alltså på SVT Play med de sista analyserna. Sverige är i JVM-final. Det är så här att det ska delas ut priser också till de bästa spelarna i turneringen. Respektive lag, och de tre bästa i respektive lag får nu då ett pris. Nummer 24, Scannell, för överraskande får pris. Gunler också får det, säkert också Bergman. Gunler får också pris. Vilken spelare det här är. Kommer från en riktig hockeysläkt. Och så då Bergman, målvakten. Då är det svenska laget. Det är svårt att gissa, men Hilda Svensson, Felicia Frank, Mira Ljungåker är ju tre heta alternativ. Så är det. Efter den här urladdningen så gäller det att hämta kraft också inför morgondagen. Och har ju Sverige nytta av att ha spelat den första semifinalen. Frank for a piece. Igen. Mira Ljungåker lika så. Idag en gigant på isen. Gör sin absolut bästa insats. Så cool, så lugn. Och så då Hilda Svensson också som får pris. När det inom kort också är tid för den svenska nationalsången också. Och det är enorma scener som utspelar sig här i Östersund. När Sverige minst har inkasserat ett silver. Helt otroligt. Imorgon för 20.00 finalen här på Sveriges Television. Men vi reser upp för den svenska nationalsången. Scener som utspelar sig här när det svenska laget skriver historia. För andra gången så tar man sig till final, och för första gången så har man nu faktiskt chansen att gå hela vägen. Ja, utan tvekan, det här laget, jag har varit inne på det, de är så bra. Alltså, de tävlar på en helt annan nivå än vad svenska laget tidigare gjort. Nu bevisar de det idag. Så glad för deras skull att de faktiskt också har de mentala styrkan att klara av det här. Det var mycket nerver, det var mycket nerver i slutet. Hur kände du där när du satt och kommenterade? Nej, men jag tänkte det här, det kan gå, men det behöver inte gå. För att Kanada och USA, de blev så väldigt frenetiska och intensiva i sitt spel att Sverige faktiskt blev passivt ibland. Men jag tycker ändå att de hittade tillbaka till den här känslan av att nej, vi lyfter upp spelet, vi vågar spela lite mer, och tack vare det så fick de inte den här massiva pressen i eget rum. Du längtar efter att höra tjejerna vid intervjumikrofonen. Om en liten stund så kommer vi att ge er just röster efter den här semifinalen som slutar med 2-1-seger till det svenska laget efter en heroisk insats. För man gick på knäna, Maria, i slutet av matchen här. Felicia Frank, hon var...
Hon var en gigant. Ja, men hon behövde vara bra. Utan tvekan så var hon bra. Och jag tror att under en period där så blev Sverige passiva i form av att man, det hände inte så mycket tankeverksamhet för man är rädd att förlora. Hur mycket trötthet men, tror du det var då? Ja, men det är en blandning av trötthet. Och vi möter USA, de brukar vara bra. Men jag tyckte det var ju 4-5 minuter någonting. Sen vände man det. Och när man vände det, då såg man också på USA. De hade inte lika mycket. De var trötta och trötta i sitt spel. För de fick inte de enkla, de här som normalt sett. Vi är vana vid att säga, lägg in pucken på mål och tryck in skiten. Nej, det funkar inte idag. Skiten är alltså pucken. Pucken. Hörrni, vi ska höra vad förbundskaptenen säger, Andreas Karlsson, efter den här bragdinsatsen. Andreas, beskriv, vad upplever du just nu? Ja, men fantastiskt glad, självklart, det är ingen snack om den saken. Det var ju en, ja men vilken laginsats, vilken tävling genom hela 60 minuter, det är ju, ja men det är helt underbart, vilket gäng. Men de är inte färdiga, det är en match kvar. Men vad är det som gör att det här svenska laget tar sig till en final då? Beskriv då. Ja men det är just den saken, att man gör sakerna hela tiden tillsammans och tävlar för varandra och offrar sig hänsynslöst och gör det varenda dag, det har de gjort hela vägen ifrån augusti månad när vi såg första gången och sen har de bara byggt vidare på det hela tiden, så att jäkla härlig glöd i laget, alltså vilken, ja det är helt underbart. Genomför ni en perfekt match rent taktiskt? Det finns alltid saker att göra bättre, så galen är jag på något vänster och sånt, men vi gör en jättebra match, det är ingen snack om den saken, och vi håller disciplinen och tålamodet i spelet och värderingar och vi får hänga dit den i PP och offra oss jättefint i PK, så att ja, vi gör många bra saker som gör att vi vinner över 60 minuter. Är du inne på det powerplay som vi har pratat mycket om, det är det som avgör idag. Ja, men det är ju det, och det är ju fantastiskt kul och det är ju skönt för dem i PP, det har ju varit mycket snack om den biten och nu får de, det är små marginaler och nu går puckarna in där med lägena i PP och så att, och även i PK då att vi kan, ja men döda mycket minuter där, så att. Nu väntar final imorgon troligtvis mot Kanada, måste vi väl ändå säga. Vad är dina tankar inför en final? Ja men nu gäller det ju att fylla på med käk och hela den biten och ta hand om kropparna och vara lite glad nu ett kort under kvällen då och så, men det gäller att få i sig mat och de sakerna så att vi kan börja ladda för imorgon, och vi har ju en god känsla när vi mötte Kanada sist, det var ju en tight match liksom, så att det var som jag sa i början, vi är inte färdiga, de här kommer slita och tävla ända tills det är 60 minuter och domarna har blåst av matchen, det är ingen snack om den saken. Grattis för vinsten idag i alla fall. Tack så jättemycket. Sverige står för en imponerande insats och rubriceringen efter den här semifinalen, ja det är ju vändningen. Och vändningen, den sker i numerärt överläge för det svenska laget som vinner den här matchen med 2-1. Men först så ser vi smakstarten från det amerikanska laget i period nummer ett när Lucia Di Girolamo öppnade målskyttet. Sen fick de svenska damerna möjlighet i nummer ett överläge, 5-3 spel, och då blev Jon åker fram. Ja, hon var gigant i dagens match, kan inte hylla henne nog, otroligt viktig i sin roll både i powerplay men också i sin offensiva och defensiva roll, gör det komplett idag. 5-3 gjorde man mål, 5-4 gjorde man mål också, ganska kort efter den powerplay-momentet som man hade i 5-3. Det här var en stark period för det svenska laget som sedan resulterade i de här glädjescenerna, TV-puckscener. Det är inte kul att ligga längst ner där i den här högen, men hon är nog riktigt glad tror jag, hon som låg där längst ner, Felicia Frank, som... Skulle tro det. Som säger så här efter den här matchen. Ja, Felicia, du såg precis bilderna på den där klassiska TV-pucksögen som den kallas. Du hamnade längst under. Ja, det blev ju tyvärr så. Det var kanske en skön känsla ändå. Ja, men det var det. Det var ju bevis att vi vann den här semifinalen. Vad säger du om matchen ni gör och kanske framförallt din egen insats? Nej, men vi gör en riktigt bra match. Vi står upp bra, krymper deras tid och så kämpar vi för vad vi har på bröstet. Avslutning på matchen, de trycker ändå på och har flera lägen där. Hur cool och lugn känner du dig där ute på isen? Nej, men jag är trygg i mig själv och jag är en lugn målvakt så jag blir inte uppstressad så lätt. Vad säger du om jobbet backarna och hela laget gör framför dig idag då? Ja, det är grymt. Det är fantastiskt. Och nu väntar final.
vad känner du inombords? Ja, bara glad, ja. Nu ska vi gå ut och visa att vi kan slå Kanada också. Grattis till en finalplats. Tack så jättemycket. Det kanadensiska laget stod ju här vid ringside och kollade på det som skedde, det sista som skedde i den här matchen. Mm. Hur pass oroliga är de för Felicia Franks form? Ja, men det borde de nog vara. Det tror jag. Men de fick redan ett litet smakprov av henne under tidigare gruppspelet och hela Sverige faktiskt. Hur mycket de står upp och hur bra de står upp och hur jämna de här lagen ändå är på den här, i den här ålderskullen. Så att de kommer få ha att göra, för det är inte så att Sverige gjort en bragd i form av att vara det mycket sämre laget, utan de här lagen tävlar. Sen är det en sensation tycker jag. För så många år har Sverige liksom någonstans, de har inte varit där uppe i snacket om en final på riktigt förrän nu. Felicia Frank, hon fick det ytterst svettigt i slutskedet utav matchen. Hade ju en möjlighet där under en period att faktiskt pusta ut när det svenska laget fick nätkänning, men då var det ju de här små marginalerna som inte riktigt var på den svenska lagets sida. Nej, jag är glad att de här besluten någonstans, när det blev rätt, när man kan bara känna sig trygg och glad i att det blev faktiskt rätt. Och jag tyckte att hon fick sin skridsko, att hon höll kvar skridskon länge nog där när hon gick över, så att det inte blev offside då. Men jag tycker nog att domarna gjorde rätt. Ja, de gör ju rätt. Alltså, ja. Vi har ju sett i efterhand att det handlar om centimeter, ytterst lite som skiljer. Det man tänker egentligen, Maria, det är ju så här, hur kan de se det i det läget? Det var jag funderar på. Ja, men precis. Men jag tror det går ju mycket fortare. På riktigt när de är ute, och jag tror att det ser ut att säkert att vara en offside, så, men jag är bara glad att det blev rätt, att inte vi skulle stå här och säga att de fick ett 3-1 på fel grunder, utan rätt ska vara rätt. Och Emilia, hon visar ju verkligen närvaro när hon tar emot den här passningen, för att hon sträcker ut benet och påverkar, så att säga, försöker påverka. Ja, men spelarna har ju full koll på det här såklart, men det går ju fort och det är svårt att, det är hur långt som helst. Och nu ska vi också höra vad hon som satt ute i båset när USA trodde att de hade gjort mål. Det var ju ett ribbskott och vet så här i efterhand, nämligen kaptenen Stella Lindell har att säga efter den här matchen. Ja, Stella, sätt ord på eran bedrift idag. Nej, men det är såklart en tuff match att spela. Jag tycker det är jämnt från början till slut, men vi gör en helt ofantligt bra insats och vi visar verkligen att vi är ett lag som spelar hockey tillsammans. Men beskriv de här tjejerna som du är kapten över. Jag är så jävla stolt, om man får säga så. Och ja, det är helt fantastiskt att få leda det här laget, att få den här äran. Känslan när slutsignalen går? Nej, det är ett lyckorus som fyller hela kroppen. Publiken är med oss. Och, ja, det är bara fram till Franken och tacka henne för att hon är just den målvakten hon är. Jag skulle vilja säga några speciella ord om henne och hennes insats idag. Men jag har spelat med Felicia väldigt många år och hon är alltid en stabil målvakt och gör alltid 100%, så det är bara, hon är sjukt duktig. Hur ska ni ladda om nu då? Nej, men nu är det väl bara fira lite nu, gå in och liksom fokusera ändå på matchen imorgon, för det är en match kvar. Och den vill vi vinna. Lycka till med dig. Tack så mycket. Och hon satt ju då, kaptenen i det svenska laget, utvisad när USA låg på och skapade i numerärt överläge. Och som vi, eller många här i arenan trodde var ett mål, visade sig i efterhand inte vara det, utan det prickade ju ribban. Och vilka små marginaler det är i den här matchen. Ja, men det är ju så. Det är ju så. Det är inget mål naturligtvis. Och det är också sån här, om man pratar om det här psykologiska. När man får mål i matchen och till exempel när man tror att man har fått ett mål och sen kommer någon och nej, det var inget mål. Det är klart, det är psykologiskt viktiga aspekter i en match som den här. Men det är så små marginaler, det är två bra lag på isen och det ska avgöras på rätt sätt naturligtvis. Så jag tycker att Sverige har gjort en otroligt bra insats med tanke på att alla spelarna nästan gör personbästa idag när det väl krävs som mest. Bäst när det gäller som mest. Om en liten stund ska vi prata om den match som väntar, nämligen den andra semifinalen mellan Kanada och Finland. Mycket tyder på att det blir Kanada som det svenska laget kommer att få möta i final. Men först så vill vi höra vad Linnea Natt och Dag har att säga efter den här matchen. För hon stod för en imponerande insats i sitt försvarsarbete. Ja, Linnea,
Hur upplevde du dramatiken på slutet i tredje perioden? Det var nervöst, men vi kände att vi bara fokuserade på att hålla oss i mitten, göra det säkra för det osäkra och bara fortsätta köra. Kändes det säkert mot slutet där att ni skulle ta hämtar? Det kan man aldrig säga. Vi var ju mycket i vår zon, men jag tycker ändå vi höll oss ganska noggrant där och gjorde de sakerna. Så när man såg att man gjorde de noggranna sakerna så kändes det ändå bättre i magen att stå där. Gör ni er bästa insats i turneringen? Jag hoppas, hittills hoppas jag, men den bästa hoppas jag kommer imorgon. Men du, när slutsignalen går då, i villan där högen, hur var det? Det var jättekul, det var verkligen jätteroligt. Ja, så det glömmer man inte. Vart hamnar du? Jag hamnade precis framför Franken, så det var väldigt långt ner, men det var okej. Hur ska ni ladda om nu då inför imorgon? Det är bara stänga matchen, sen gå vidare och fokusera på imorgon och hur mycket vi vill ha det här. Så, ja. Hur mycket vill ni ha det då? Jättemycket, mer än allt. Vi är redo för allt. Lycka till imorgon. Tack så mycket. Härligt att se Linnea natt- och dagsleda efter den här fantastiska insatsen mot ett USA som alltså aldrig tidigare missat final. En bragd står det svenska laget för denna afton och härligt att få uppleva. Ni ser ju vägen till finalen för det svenska laget. Nu ska vi bara ta den andra semifinalen i mål. Den ser